fattar frågan i kaninhuset. Nej, men dra mig åt helvete! Ja. Han är ju kaninhuset. Nej, han sitter ju där. Men vi ska stänga in honom sen. Jo, men jag rör mig inte nu. Ja, gör det. Jo, men någon måste vänta med mig. Uppe där. Hjälp dig, Malin. Nej, du får stanna. Nej, du får fan stanna med mig. Jag är skiträdd. Han kommer ta... Han tittar på mig! Vart är kaninerna? Nej! Han ser ut att sitta i buren. Ja. Han har tagit kaninen med dem. Nej, kanin... Va? Han är ju i buren. Var är fångad? Nej! Åh! Hur i helvete är det möjligt? Vet du vad? Ta in halsarna först. Stäng där uppe. Stäng där. Nej, men vi går ju på baksidan och så skjuter den så den kommer ut så. Ja. Jag tror den är smart nog att hitta utvägen. Jag tror att man har uppe, så tror jag den flyger ut. Men ni får bara komma in! Ja, men, eller så går man bara in och ut den. Har du någon stor filt? Vi kan nej, ta över oss. Men Rebecka, hämta en filt! Nej. Jo, men... Så vi kan ta över oss! Vet du, den där kan anfalla sig. Ja. Eller här får ni någonting. Men... Ja, men ni tvättar det. Bra. Malin, nu. Vad ska du göra? Vi smyger in längs kanten så han kan gå ut. Jag drämmer ju på han, det gör jag ju. Det är självförsvar. Kan någon stå här och hålla i dörren? Ja, men alltså, titta. Alltså, de är inte roliga. Nej, låt dörren stå öppen bara. Ja, låt dörren stå öppen. Men jag vill täcka för kaninburen. Ska vi dra bort taket då? Vi drar bort taket. Nej, men spär. Gå dit, Malin, och vissa med den där. Gå dit och vissa med den. Vissa. Ja, jag gör inga annat. Nu men gå dit, bakom han. Men jag tar mig inte dit. Kasta med handduken. Eller kasta med mattan. Nu jag kommer ju fastna. Ja. Alltså ni får akta er när han kommer. Han kommer ju, alltså det finns ju risk att han kommer gå in dit. Ja. Nej. Och dra åt helvete!